Mingel TV befinner sig på Drag Queen of the Year. Hello darling. Ah, det här känns mycket bättre. För inga pengar i världen så skulle jag bli så där snygg som Transa. Men det finns några på scenen här uppe som faktiskt är riktigt bra. Vi ska ge oss in i minglet, följ med. Jag tror det kommer bli sjukt roligt TV. Vad ska man säga, vad är det bästa med att vara drag queen? Varför är det roligt? Det bästa med att vara drag queen, eller kvinna som jag kallar, det är faktiskt att du kan spela ut alla dina innersta sexuella fantasier. Och i ditt fall, är de så grova så att vi inte kan sända kanske? Jag kan säga att det innehåller en toalettborste och en dubbelsäng och en fantastisk stor melon. Hur känns det att vara på den här festen? Känns bra faktiskt. Mm. Ja, vi har ju, vet du, där jag jobbar brukar vi ha en transa varje fredag på kanallokalen, Rock'n'Roll TV. Men transan kunde inte komma idag för att han är här. Förlåt, jag är lite såhär, Christian står och trycker sitt skriv. Skål! Första och sista gången jag dricker rosa champagne. Jury, idag, hur känns det? Oj, skål! Behöver vi mer transer till folket? Ja, vi behöver definitivt så att folket förstår att transorna bor mitt ibland dem utan att de vet om det. Vi pratar om comebacker, för det här får man ju säga är någon sorts transans comeback in i folkhemmet. Vem skulle du vilja se göra comeback, eller vad? Men själv. Ja, det tycker jag med. Ja, Jonky Joe såklart. Absolut. Jag skulle vilja se en comeback med systrarna Graf. Ja, de är ju i och för sig, ja, du menar som utvikningsmodeller? Nej, som artister. Ja. You got what I want. Magnus Uggla. Som nästan är en drag queen. Ja, precis. Vad skulle du inte vilja se göra comeback då? Vad hör hemma i arkivet? Alla jävla dockisaper. Faktiskt, jag är så trött på dem. Ulf Larssons kropp. Att den gjorde på något sätt comeback. För jag tycker att han passar i den här nya Ulf Larsson. Alla har gett honom så mycket skit och det beror bara på att han har för mycket hud. Men han kan ta bort det och han kan klä in någon slags stol i det om han vill. Nej, jag vill fan, ärligt talat, jag vill se mindre av dokusåper. Mm. Det vill jag se mindre av. Du är en andra som säger det idag. Kan ni gissa vem som sa det första gången? Vem som sa det? Mm. Idag? Zubeyde sa det, inte konstigt. Ja, Zubeyde. Zubeyde? Sa han det? Hon. Hon? Ja, jag förstår, det är jättemånga som är förvirrade. Det är jättemånga som tror att Zubeyde är en han faktiskt. Ja, ärligt, det låter inte som kvinnlig. Känner du dig som en transa ibland? Ja. Jo, när jag har... Så här var det. Ska jag ha blå ögon, skugga eller inte? Så sa min kompis, ta inte det Zubeyde. Du ser ut som en transa då. Okej då. Bingo, är du med då? Ja, han kan gärna stanna i arkivet. Långt bort. Undan jämt och dammigt. Du verkar trivas i den här rollen. Alltså, det är det som är lite intressant. Jag trivs nästan lite för bra. Oroväckande bra. Oroväckande bra? Vad kan hända? Att jag förblir och stannar i den här fantastiska världen. Mm. Fan vad det var roligt. Bingo Rimér, har ni filmat honom? Ja, vi har filmat. Ja. Jag har alltid sett honom som en av de här lite nättare killarna. Lite så här, och när han sminkade upp sig till tjej. Jag har aldrig sett en större skogshuggarman. Nej. Han blev så grov. Det bor inte en drag queen i Bingo Rimér. Nej. Lagar det till för att bryta, sa jag. Mm. Vilket du gör nu? Ja, men rökförbud. Då ska jag röka. Man kan få fängelsestraff. Naha, I don't think so. Så jag röker. Och ingen verkar säga något. Nej, they don't fucking care och inte jag heller. Hasse, vi röker. Hasse Aro. Ja. Alltså, vad skulle efterlysa er om det här? Zubeyde röker inomhus. Röker de inomhus? Det är ju helt otroligt. Ja. Inomhus på en krog. Men det får hon göra för hon är så snygg. Har ni gått på den här klassiska, du vet, tog hem en tjej, ni visade att det var något annat under kjolen?
Nej. Däremot så blev jag tillfrågad av fröken Engfors, Rickard alltså, på båten. Jag kommer inte ihåg vad det var. Så han så här: åk inte, jag får suga av dig, säger han, i drag. Han är väldigt snygg i drag. Så att jag liksom, alla fnittrar så här. Fast skrattet la sig lite grann när jag verkligen satt så här och bara och övervägde saken. Fast det blev ju ett nej då. Har det blivit ett nej från din sida? Nej, man vet aldrig. Det är, man ska inte vara främmande eller... Man ska inte underskatta en snygg peruk. Nej, det ska man inte göra. Vem är en drag queen och vem är inte? Det kan inte vara så lätt att veta. Man vaknar upp med någonting under kjolen som inte fanns där. För säkerhets skull ska vi göra en liten, liten undersökning bland kvällens gäster. Jag har en liten fråga till dig. Drag queen eller inte? Inte drag queen. Då säger jag drag queen. Inte. You never know. Drag queen? Inte. Transsexuell?